Nu ska vi kika in SP 500 och det är från 9 mars. Och det blev, ja, 9 blir det, ja. 1,74% i fredags. Det var fina non-farm payroll-siffror. Vi går in i 10 minuter gör vi direkt här. Kika lite och varför det typ tog stopp där nu i fredags. Då har man Fibonacci expansion, går upp dit och dit ska man släppa där. Men gör man så, så har man en target där då. Man tar man som är under först då. Och så ser man som en liten zon. Det är det man får tänka som en zon. Mm. Många har säkert lärt sig att man ska dra från, ja, topp till botten eller upp, eller från botten till toppen så här. Men visst, du kan dra även så här. Och då menar jag att när man får in flera FIB-nivåer så här, så borde det bli som en starkare zon då. Det kan bli som motstånd eller stöd. Man ska inte låsa in sig på att man ska bara dra exempel från topp till botten och botten till topp, utan du kan dra till alla, ja, som exempel en och så exempel. Kommer in flera fibnivåer så kan det bli motstånd eller stöd. Och ibland så kan det också betyda skit och ingenting. Så, men i alla fall, då hade vi i fall 3 stycken Fibonacci-nivåer och sånt där. Så logiska är ju att det tog stopp där då. Sen behöver vi närma oss 90 punkter. Det var det också jag som jag satt och kikade på i fredags där. Men det tog stopp på 84. Jag kan ta och... nej, vi gör så här. Jo, vi gör så här. Vi rensar upp den och sen tar vi bort. Drar man som gjorde därifrån dit, så får man ju target upp hit. Och då har vi ett gap här, så jag kan tänka mig att det tar, att vi kommer fylla igen de här två gapen. Men så länge vi är under den här toppen här, så har vi, kan vi ha en, två, tre, att det här är en B-våg då. Så det blir väldigt intressant nu på i veckan vad som händer. Men det är lite också, ni har haft sån fin stark dag. Ofta brukar det bli dagen efter att det går silides. Men vi får se på måndag vad som händer. Det kan också bli lätt, kanske bli ett väldigt... Ja, för det är det lite, man får tänka lite, var sitter alla stoppar? Och de som har troligen gått för nedgång kan ju ha satt sina stoppar här. Så, yes, vi får se vad som händer. Vi kikar lite på daglig upplösning. För det är lite... jag visar lite med, det är ju 9 och 8 ungefär datumet, så det blir reaktion. Samma som gick ner här, vi gör reaktion där vid datum 8. Vad händer här nu då? Jo, vi stiger inför datum 8-9 där. Men det som jag också säger ibland, det kan också betyda skit och ingenting. Samma med det här med att det är ju månad mellan. Att det indikerar på att det blir en säljsignal och gjort en lägre topp då. Men det nu som i veckan, det blir väldigt intressant att se vad som händer. Så ploppar vi över den här. Ja, då kan jag tänka mig att det här är 1, 2, 3 och så vidare upp för all time high. Ja, jag är lite förvånad över det att som Trump där de skrev på papper och sånt där torsdags. Det var, jag trodde att det skulle ta det negativt, men
Det som jag säger ibland, man har inte koll på nyheten, man har bara koll på reaktionen av nyheten. Och det är lite också, många kan, ja, jag tänka mig att det skulle bli hissen ner då på grund av att han skrev på papperna och vart, ja, var sitter de, sätter de sina stoppar? Jo, oh, det är ju här. Och det är det som jag pratar om ibland, att de större aktörerna behöver ha de stopparna som trycker på uppåt och stoppar ut alla, och alla vänder, ja, det blir tryck vidare uppåt då. Ja, här blir det en snabb uppdatering i alla fall. Men jag bara väntar och se vad som händer nästa vecka där. Så blir intressant att se vad som händer. Yes. Amen, ha det så bra. Hej svejs.